Hej, nu är klockan 8:15, det är skärtorsdag. Jag gjorde film nyss. Och då sa jag att klockan är 8:20 på morgonen, lite drygt. Från var 18 minuter ungefär. Då. Så tänkte jag att egentligen kan man ju säga att det är drygt, för tiden har gått längre än 8:20. Men som man säger 20 i, då är det ju knappt 20. Om man ska noga. 18 minuter i ungefär var det. Detalj, men bara tänkte på den här filmen nu. Alexander, det är såkt. Igen, och det här man har jobbat i natt. Och så efter det skjutsade sin bror till jobbet och hämtade sin brorsa i Danderyd och skjutsade han till TB-jobbet. Och sen kom han hit och hjälpte han med deklarationen och åkte hem. Så nu ska han hem och sova då. Jag skulle säga så här, han jobbar i TB också. Han jobbar i Danderyd, på Lidingö ibland också, men nu har han jobbat i TB. Där jobbar han mest. Det jag skulle säga att jag kommer göra... Jag har två filmer till jag tänkte. Det kanske blir nästa vecka att få se. Och det ena är... Jag ska berätta om... en grej som min pappa och hans farbror var med om. Angående dragförmåga på tröska. Självgående tröska jämfört med boxerad tröska. Och eller om det var bindare, men jag tror att det var bogserade tröskar. Jag ska berätta lite om det. Och sen ska jag berätta lite grann om hur skärbord grejer fungerar på en tröska. Grejer man kan höja, sänka och så vidare. Och kniv och sånt där. Och skruv och sånt. Så det är de två filmer jag ska göra sen. Har jag tänkt i alla fall. Får se hur det blir då. Jag har lite att fixa här sen under dagen. Ska bädda, katten ligger i sängen. Ska fixa det med disk och sådär. Men nu ska jag först kolla lite på YouTube. Hej då!